Vilken fin kväll det är, Anders. Ja, Eva. Himlen är så vacker nu vid skymningen. Det känns lugnt att sitta här på bänken. Jag gillar ljudet av fåglarna på kvällen. Titta, där borta lyser gatlyktorna redan. Ja, de tänds alltid tidigt i juni. Minns du när vi köpte det här huset? Ja, det var för 12 år sedan. Tiden går fort. Jag var så nervös då, allt kändes nytt. Jag också, men vi klarade det tillsammans. Jag älskar att vi har vår egen trädgård nu. Det är härligt att odla egna tomater. Och jordgubbarna som vi plockade i morse. De smakade som sommaren själv. Det gör mig lycklig att se dig le så här. Jag är lycklig med dig, Eva. Minns du första gången vi sågs? Ja, det var på fiket i Sundsvall. Du spillde kaffe på din skjorta. Och du gav mig en servett och log. Jag tyckte du var så charmig och blyg. Jag var verkligen nervös den dagen. Men vi pratade i timmar ändå. Vi glömde nästan bort tiden. Jag minns att det regnade ute. Men inne var det varmt och trevligt. Efteråt promenerade vi längs ån. Ja, och du höll min hand för första gången. Jag tyckte du var så snäll. Jag kände mig hemma med dig. Det är speciellt att tänka tillbaka nu. Tänk att vi har varit tillsammans så länge. Jag är tacksam för alla våra minnen. Jag med. Vi har haft många fina stunder. Jag gillar våra kvällar här på bänken. Det har blivit vår tradition. Särskilt på sommaren när kvällarna är ljusa. Ja, det är något speciellt med svenskt sommarkväll. Jag minns när barnen brukade leka här. De sprang barfota på gräsmattan. Nu är de vuxna och bor i Göteborg. Tiden går fort, men minnena stannar kvar. Jag tycker om att titta på stjärnorna med dig. Det gör mig lugn att vara här med dig. Vill du ha lite te, Anders? Ja, gärna, men vi kan vänta lite till. Jag vill inte gå in ännu. Samma här. Kvällen är så stilla. Lyssna, man hör bara vinden i träden. Och en uggla som hoar långt borta. Jag älskar ljuden från naturen. Det känns som vi är långt från staden. Fast vi bara bor utanför Falun. Det är skönt att bo här. Jag håller med. Här kan vi slappna av. Det är som vårt lilla paradis. Jag tror vi valde rätt plats att bo på. Ja, huset är litet men mysigt. Och vi har plats för blommor och buskar. Jag gillar rosorna du planterade. Tack. De blommar vackert nu. Ska vi plantera fler nästa år? Ja, gärna. Kanske några solrosor också. Bra idé, de blir så höga och fina. Jag älskar att pyssla i trädgården med dig. Det är roligt när vi gör det tillsammans. Du är så tålmodig med ogräset. Och du är snabb med vattenslangen. Kommer du ihåg förra sommaren? När vi satt här och åt glass. Ja, och det smälte så fort i värmen. Vi skrattade så mycket då. Det är bra att vi kan skratta ihop. Det gör livet lättare. Jag uppskattar verkligen våra samtal. Jag också, du är min bästa vän. Du är min bästa vän också, Anders. Vi har så mycket att prata om. Ja, livet är aldrig tråkigt med dig. Vad vill du prata om ikväll? Kanske om våra drömmar. Vad drömmer du om nu, Eva? Jag drömmer om en resa till Gotland. Det låter härligt. Vi kan cykla på landsvägarna. Och bada i havet på morgonen. Vi borde planera det till nästa sommar.
Ja, det vill jag gärna. Vi kan bo på ett litet pensionat. Och äta färsk fisk varje dag. Jag ser redan fram emot det. Det är fint att ha något att längta efter. Du gör mina dagar ljusare, Eva. Och du gör mig trygg, Anders. Skymningen är vacker idag. Himlen är nästan rosa nu. Det är som en tavla, eller hur? Ja, naturen är den bästa konstnären. Jag är glad att vi får dela det här. Jag med. Tack för att du sitter här med mig. Det finns inget jag hellre gör. Ska vi tända en lykta när det blir mörkare? Ja, det blir mysigt. Vill du hämta den? Vi kan vänta lite till, solen går just ner. Det är så vackert när dagen möter natten. Jag älskar dessa stunder. Jag också. Det här är livet. Det är lätt att glömma vardagens stress här. Ja, här känns allt möjligt. Jag känner mig fri här ute. Det är därför vi trivs så bra tillsammans. Vi tar hand om varandra. Och vi tar hand om vårt hem. Jag tycker om att vi har vår egen plats. Det är vårt hem, vårt lilla hörn av världen. Tack för att du alltid lyssnar på mig. Tack för att du alltid är här för mig. Ska vi sitta tysta en stund och bara njuta? Ja, det låter bra. Vi behöver inte alltid prata. Nej, tystnaden kan också vara fin. Jag känner mig nära dig även när vi är tysta. Det är det som är kärlek, tror jag. Jag tror det också. Kärlek och vänskap. Kvällen är nästan slut nu. Ja, det börjar bli kallt. Vi kan gå in snart, men jag vill stanna lite till. Jag med. Bara en liten stund till, Eva. Det är så skönt här ute. Ja, och imorgon är en ny dag. Vi har många fler kvällar framför oss. Det ser jag fram emot, min älskling. Jag med, Anders. Alltid. Ska vi gå in nu och dricka te tillsammans? Ja, det är en bra idé. Då gör vi det, men vi kommer alltid tillbaka hit. Ja, vår bänk väntar alltid på oss.